Hej, jag är Ellen Sjöberg och detta är min YouTube-kanal. I den här videon tänkte jag reagera på gamla videos. Och som jag sa i en tidigare video så har jag varit på YouTube i extremt många år. Och det är många av de här videorna som jag har som är privata. De som är äldst är privata, så att de finns fortfarande på YouTube, men jag kan bara se dem. Och nu tänkte jag reagera på de här videosarna med er och skämma ut mig totalt. För jag skaffade YouTube lite för tidigt. Jag var inte alls redo. Men första videon jag tänkte reagera på heter En dag i mitt liv. Och den laddades upp 6 februari 2015. Så alltså var jag 11 år, tror jag. Inte jättebra på matte. Hej! Nu är det kväll, jag på mig pyjamas. Ska jag säga pyjamasen? Dear Santa, just leave your... Oh, jag kommer verkligen ihåg den här pyjamasen. Jag kommer inte ihåg byxorna, men jag kommer verkligen ihåg den pyjamasen. Och jag... Talarna. Vem är som kommer sagt upp till video? Det är bra att veta att min kompis har lagt upp en ny YouTube-video här. Här får ni... Shoutout, Anna, nu får du en shoutout. Jag ska handla på den här videon som kommer imorgon. Godnatt världen. Sa jag precis det där? Sa jag precis godnatt världen? Nu, detta kommer bli en en dag i mitt liv. Och var på väg, Anna? Ow, from school. Så vi gjorde en tårta sen. Vi ska fira vår bästa, att vi har bästa vänner i... Bra, det är rätt. Men alltså snälla, alltså varför tror jag att jag är så himla bäst? Bra, du hade rätt. Ja, som att jag skulle... Alltså jag har aldrig varit ett geni. Alltså gud. Alltså seriöst, vad håller jag på med? Jag bara undrar vad jag håller på med. Men då är vi framme till nu. Ja. Wow. Ja, det kör vi bilen. Där är bara segla. Jag tänkte att jag ska sluta med den här videon här. För att om jag känner mig... Jag tror inte att jag har frågat de här människorna som är med i den här videon om de vill vara på YouTube eller inte. Och de kanske accepterar vad det är då. Men kanske inte vill att jag ska visa det nu. Många år efter. Så att jag tänker att jag tar nästa video. Okej, jag har klickat in på jättemånga videos nu, men jag inser att allting är jättetråkigt. Alltså så här, inte intressant att se. Jag gjorde jättetråkiga videos. Nu hittade jag en video som heter The Instagram Tag. Och jag kan tänka att det är lite kul att se den nu. För att den här videon la jag upp 2015. Och det är ju mycket som har hänt sedan 2015 på Instagram. Min Instagram har också blivit annorlunda. Och ikonen har ju blivit annorlunda. Och det är så här, lite kul att se hur det var innan. Vad heter du på Instagram? Jag heter... Där gymnasten Umsak Ellen. Kommer jag beskriva det här som vanligt. Hur många följer du och hur många följare har du? Det måste jag kolla. Jag följer 278 stycken. Jag tar bort några. Ja. Sen har jag 122 följare. Okej. Jag följer... Hur många sa jag? 128? Det är jättelite. Jag följer typ någonting med 500 eller 600 nu. Alltså jag följer så många, alltså det är ju säkert många konton som inte ens finns kvar länge som jag följer på Instagram. Men Jesus Christ vad lite jag följde innan. Hur länge har du haft Instagram? Alltså min senaste bild, det är ju inte min första bild, man tar ju bort. Men, alltså jag kan börja, jag har haft det i 3 år, men det var en gång, och du hade lagt upp en bild och var på XHD. Det var inget speciellt alls. Det var så bara tog en hashtag eller sådär. Var det nu vet om att alltså inne hände på Twitter. Och löften, ja, det var från Google bilder som man såg liksom alla de andra bilderna där. Men det skedde ingenting som var jättedålig. Och sen så gick min, jag tog sönder skärmen på min surplatta. Min Samsung där som jag har på min bara. Jag kan visa denna. Ja. Det gick inte sönder, så då fick jag inte den tillbaka för typ, det var kanske ett år, ett halvår.
Så hade jag bara en bild och använde, så jag fick tillbaka den. Lite mer. För så visste jag nog inte riktigt vad det var. Typ efter ett år eller ett och ett halvt år. Jag har alltid haft Instagram sedan dag ett. Jag kommer ihåg att jag installerade Instagram innan. Alltså, det var många som pratade om det. Alltså, innan det blev populärt så då hade jag Instagram. Jag vet inte hur jag hittade det. Men jag måste ha kollat på någon video eller någonting på YouTube. Eller sådär, bara Instagram. Och då så installerade jag det och skapade konto utan att fråga mina föräldrar. Nu tänkte jag att vi ska kolla på den sista videon. Och det är en video som jag gör med min kompis som heter Klara. Och det är om vem som bygger den bästa kojan. Den här laddes upp 22 augusti 2015. Och jag kom faktiskt ihåg att vi sov över på min födelsedag. Så att jag var snabb med att ladda upp den här videon sen efter en dag. Imponerande. Ja, en här. Hej, Klara. Hon är här igen. Denna gör vi gör den här som vi gör vår vlogg eller den här sleepover-saken. Ja, ni behöver inte veta det, men vad ska vi göra idag? Eller nu? Vi ska göra så här, vem som är bäst på att bygga koja. Och då har vi lite grejer som jag samlar ihop. Ja. Som man bara får använda. Typ nu. Tidningar, kuddar, tecken. En badboll. Detta är allt. Gud, jag ska bara säga. Klaras röst låter så annorlunda. Shit, det är helt sjukt. Det där ljudet går med en hjärtattack. Jesus Christ, det är bara högt. Klara, färdiga, kör. Nej, det får du inte se. Men gud. Herregud, det gör inget om att se tiden. Så man känner sig lite välkomnare. Här är liksom låset. Så när man flyttar på den så, då får man liksom komma in. Och sen här är ju då lite så här som man kan läsa om man känner att man har tråkigt och så där. Sen när man kommer in här, då är det så här lite kuddar runt omkring så det ska vara så här hårt. Och sen så är det ju så här då matta, eller så här mjuk matta, eller vad är det? Det är kuddar. Och så är det så här lite mysigt. Det är till att få ligga ner. Får man plats att ligga där? Ja. Hela sig? Ja. De byxorna jag har på mig, de kommer jag också väl. Det var stod så här gymnastbyxor på dem. Och så hade jag en sån här hoodie till som var vit och så var typ mintgrön. Ja, och så stod det så här gymnast. Åh gud vad jag älskar den tröjan, alltså jag älskar den tröjan och byxorna. Känner du att det går bra? Ja, det tycker jag. Kolla, det matchar så här mattan. Jag vet inte vad jag ska göra. Okej, nu har jag då kollat på de videosarna jag tänkte kolla på. Jag hoppas verkligen ni gillar den här videon. Om ni gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Och glöm inte att klicka på prenumerera-knappen. Och glöm inte att klicka på klockan som är bredvid prenumerera-knappen. Så ni får en notis varje gång jag laddar upp en ny video. Det skulle göra mig jätteglad. Och jag hoppas verkligen, verkligen att ni kommer kolla på min nästa video. Hejdå! Oh my lord, I need you by my side.
must be something in the water.